Varmt, varmt välkommen till dig som har satt på TV Vision Sverige den här kvällen, denna annandag påsk. Det här är sista kvällen i våran påskkonferens som vi har hållit nu sedan förra veckan. Och vi har varit på 4 olika ställen. Vi började i Stockholm, sen åkte vi till Göteborg och hade sändning där. Sen var vi ända i Norge på en ungdomskonferens i Asker som var fantastisk. Det var så många ungdomar som fick möta Jesus. Och jag tror också att många av er blev berörda av budskapen och få se de här ungdomarna bara få möta Jesus. Och nu är vi tillbaka här sista kvällen. Nej, en till. Vi var i Norrtälje också i söndags igår. Och sen nu, sista kvällen, så är vi tillbaka här i Stockholm. I Norrköping. Rätt ska vara rätt. I Norrköping var vi igår. Och vi har ju haft en fantastisk konferens. Vi har fått höra många olika talare, över 20 stycken. Och vi har bara fått se hur, ja, vi har fått höra hur Jesus, han har vandrat den här lidandets väg. Den här historien, eller det har ju hänt, men det är en del av vår historia. För 2000 år sedan hände det här ju, att Jesus, han gick in i döden för din och min skull, för att vi skulle få frihet, för att vi skulle få bli upprättade, få del av hans frälsning och få komma till himlen den dagen när vi dör. Och det är fantastiskt. Och den här kraften som är verksam, den kraften som var verksam i uppståndelsen, den är också verksam idag till att förvandla. Den har förvandlat mitt liv, och jag tror att det finns många där ute bland er som tittar. Ni bara känner igen, ja, Jesu uppståndelsekraften har förvandlat era liv också. Och vi har en stor förväntan den här kvällen att Jesu uppståndelsekraft och den kraft som finns i Jesu namn, att den ska förvandla ditt liv också den här kvällen. Att du ska få del av helande, att du ska få ett ord av uppmuntran, att du ska få, ja, det som du behöver ifrån Jesus den här kvällen. Och vi har 3 fantastiska talare med oss den här kvällen som ska få dela vad Gud har lagt på deras hjärtan. Och det är Stojan Gajitski är först ut och ska få dela. Sen kommer Christer Roshamn, en av våra programledare också, och delar. Och sen sist ut så kommer Estelle Sjödahl Lindell att dela vad hon har fått på sitt hjärta. Och jag bara tänkte på det här idag, att det här som hände då för 2000 år sedan, det är liksom så många miljoner människor, till och med miljarder människor som idag har hört den här historien, den här, och fått sina liv förvandlade av Jesus. Och det fortsätter, det budskapet går ut, det fortsätter spridas på olika sätt. Och redan då så försökte man också på olika sätt att dölja att det här hade hänt. Och vi kan läsa i Matteus 28 och 11 att de här soldaterna, de här vakterna som vaktade graven, när de var med om att änglarna kom och att Jesus kom ut ur graven, det blev som en chock för dem, och de sprang in i staden igen. Och vi kan läsa att de berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. Och de här samlades med de äldste, och då beslöt de att ge soldaterna en stor summa pengar. Och så sa de till soldaterna, säg så här, att hans lärjungar kom på natten och rövade bort honom medan vi sov. Och om ståthållaren får höra det så ska vi tala med honom och se till att ni inte behöver oroa er. Så att det var det de gjorde. Soldaterna tog de här pengarna och så gjorde de som de blev tillsagda. Och så sa de att det är bara ett rykte, att för att lärjungarna har kommit och stulit Jesu kropp. Men det var många lärjungar som såg Jesus efter att han hade uppstått. Och när Jesus blev upptagen till himlen igen så sände han ju ut sina lärjungar till att gå i den kraften som han hade gett oss. Och han, som, samma kraft som han hade gått i. Och den helige ande kom också över lärjungarna, och han är också verksam den här dagen. Och lärjungarna, de gick ut med stor frimodighet. Och de bad för människor. Jag tänker också på den här historien, eller berättelsen, när de träffade en man vid Sköna porten. Och det var en stund efter att Jesus hade ryckts upp. Och lärjungarna var på väg till templet och de såg en lam man. Och Petrus vände sig till den här lama mannen och sa, för lama mannen, han ville ha pengar eller någonting som de kunde ge honom. Men då Petrus sa till honom, jag har ingenting att ge dig, jag har inte silver eller guld. Men jag har något att ge dig. Så han sa, i Jesu Kristi namn, ställ dig upp och gå. Och det gjorde den här mannen. Men det blev inte mottaget bra av alla. Utan de blev fängslade, lärjungarna, Petrus. Och då nästa dag, så när de fick de komma ut ur fängelset. Och då var det samma överstepräster och rådsherrar som de fick stå framför, som ville liksom
dölja det här budskapet om att Jesus hade dött och uppstått. Och då kan vi läsa också här i Apostlagärningarna 4 och 5 att nästa dag samlades stora rådet i Jerusalem, både äldst och skriftlärda. Översteprästen Hannas var där liksom Kaifas, Johannes och Alexander, alla som var av överprästerlig släkt. De lät föra fram apostlarna och börja förhöra dem. Genom vilken kraft och i vilket namn har ni gjort det här? Då uppfylldes Petrus av den heliga ande och svarade dem: rådsherrar och äldste för vårt folk, om vi står till svars idag för en välgärning mot en sjuk man och ska förklara hur han blev botad, så ska ni alla och hela Israels folk få veta att han står frisk framför er i kraft av Jesu Kristi Nazarens namn. Ni korsfäste honom, men Gud har uppväckt honom från de döda. Jesus är stenen som byggnadsarbetarna förkastat, men som har blivit en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsning och under himlen och inget annat namn som människor fått genom vilken vi kan bli frälsta. Och när de här översteprästerna då såg hur frimodiga Petrus och Johannes var och märkte att de var olärda män ur folket, så blev de förvånade. Men så kände de igen att de hade gått, och kom ihåg att de hade gått tillsammans med Jesus. Och när de såg den här då lamemannen, eller före detta lamemannen, som blivit botad stå där tillsammans med dem, så blev de svarslösa. De befallde dem att lämna rådsalen och överlade sedan med varandra. De sa: vad ska vi göra med dessa människor? Allt det som har hänt är ett märkligt tecken genom, och det är ju det är liksom uppenbart för alla som bor i Jerusalem. Och det kan vi inte förneka. Men för att det inte ska sprida sig ännu mer, så bör vi varna dem att aldrig mer tala till någon människa i det namnet. Och så kallar de in Johannes och Petrus igen och förbjöd dem att undervisa och tala i Jesu namn. Men Petrus och Johannes svarade dem: bedöm själva om det är rätt inför Gud att lyda er och inte Gud. Vi för vår del kan inte hålla tyst med vad vi har sett och hört. Och jag tror att den här kvällen, det är exakt samma sak. Vi kan inte hålla tyst om vad vi har sett och hört, om vad vi har fått uppleva. Och jag vet att det är som med mina gäster också, hur vad de har fått uppleva att Jesus har gjort i deras liv. Och jag vet också att den här kanalen Mission Sverige, vi brinner för att de människor ska få höra om Jesus. Vi kan inte hålla tyst om det vi har sett och hört och vet att människors liv kan bli förvandlade av. Så oavsett om man försöker i samhället bara trycka ner och säga: nej, men ni kan väl hålla er tro för er själv eller vara tyst. Nej, vi kan inte vara tysta, för att vi har fått uppleva vad Jesus har gjort i våra liv. Så jag ser verkligen fram emot den här kvällen, och jag vet att du kommer att bli berörd av Jesus, och att du kommer få med dig någonting från den här kvällen. Så vi lämnar över till en sång, och sen har vi med oss Stojan in här snart. Ja, då är vi tillbaka här i studion, och jag har fått in Stojan. Jättekul att du är med oss den här kvällen. Tack, detsamma. Ja. Och vi står ju här i den nya studion. Och ni andra kan nog inte se här, men det pågår ett byggnadsarbete här, och det är fantastiskt att få vara här faktiskt. Väldigt kul. Trevligt. Ja. Och du har ju varit här ganska många gånger tidigare, och vi är alltid väldigt glada att få ha dig här. Du är ju bibellärare och har varit pastor i många år, resande predikant också. Och nu är du inte kanske ansvarig för en församling, utan har gått i pension, men man går ju aldrig i pension i Guds rike. Aldrig. Nej. Och då undrar jag, helt nyfiken, vad är det som du känner att Gud har lett in på nu under den senaste tiden och talat till dig om och så? Ja, det som har hänt sedan vi träffades, ett år sedan eller något sånt, så det är att jag har skrivit två nya böcker, egentligen tre. Ja. En på serbiska och två på svenska. Och jag har levt senare tiden, jag har delat någon gång på en av de här programmen. Jag har levt mycket där, vad är det som sker i vår tid och hur ska man liksom veta vad Gud gör och på vilket sätt ska man se på händelserna i världen. Och det skriver jag lite grann om i den här boken Födsel och vonder. Tiden vi lever i. Ja. Och så det är mycket igen. Där jag har levt faktiskt. Mm. Kanske på, jag vill inte säga på gott och ont, men det har varit både roligt att skriva men jobbigt att leva igenom det här. Mm. Minns för några månader sedan jag klagade lite till Gud och sa: varför går jag igenom allt vad jag går igenom? Jag upplevde bara, jag ser inte att Gud sa det, men jag upplevde inom mig som att han sa: vad tror du, du ska skriva en bok om födsel och vonder utan att själv gå igenom det? Wow.
Så det är lite grann det jag har gått igenom de här senare, kanske 3 åren ungefär. Mm. Är det mycket från Uppenbarelseboken? Nej, faktiskt. Det är allt från 1 och 2 kapitlet i 2 Moseboken. Okej. Okay. Det var en natt jag inte kunde sova och gick upp klockan 2 och bara sa till Gud, vad ska jag läsa? Jag har läst denna bok så många gånger och hörde bara en röst som sa, läs 2 Moseboken. Mm. Och jag satt där den natten och fick i stort sett hela boken på några timmar. Wow. Inte ord för ord, men hela konceptet. Otroligt. Ja. Ja, det är den boken. Och sen har du skrivit en till också här. Ja. Livet finns i det äkta. Livet finns i det äkta, ja. Det är på något sätt en liten sammanfattning av 48 år av arbetet i olika kyrkor, församlingar, både här i Sverige och jag har bott i Amerika och jobbat där i olika församlingar av forna Jugoslavien. Mm. Och det som jag har kommit fram till, det är egentligen självklarhet. Mm. Och där titeln är ganska självklart, att livet finns endast i det äkta. Och jag märker att vi i våra församlingar ibland kommer in i en ett religiöst beteende där människor inte vågar vara sig själva. Där relationer blir många gånger ett spel. Mm. Och då tror jag att när man luras åt det hållet, att själva Guds liv förlorar i sin autentiska kraft. Mm. Och ja, när jag ser idag på församlingarna så tror jag att det här är en kallelse till oss att återgå till det enkla, äkta livet. Där Gud och hans liv får flöda genom oss. Och det är Johannes evangeliet säger att livet var i Jesus och livet var ljus för människorna. Mm. Och jag tror att det är det som världen behöver se. Äkta kristna som inte är fullkomliga men genomskinliga, transparenta och vågar vara det de är tillsammans med Gud. Mm. Så spännande. Jag ser faktiskt fram emot att läsa de här själv. Jag har läst tidigare böcker som Stojan har skrivit och jag kan verkligen rekommendera honom som författare. Otroligt. Och det är så faktiskt att ikväll, så om du ger en gåva på 500 kronor så får du en av de här böckerna. Och då får du gärna skriva vilken av dem du vill ha. Livet finns i det äkta eller födslovåndor. Och det kommer komma ner här på skärmen också, kommer namnen att komma sen lite senare. Om du ger en gåva för 1000 kronor så kommer du få båda böckerna. Så att det är ett väldigt bra erbjudande tycker jag. Så passa på att få ta del av de här böckerna. Bara en sista fråga här innan jag ska lämna över till dig. Och jag tänkte på påsken har vi ju gått igenom nu. Vill du säga någonting om vad det betyder för dig, påsken? Eller, ja. Mm. Ja, men jag under de här åren som jag har varit frälst så har jag alltid på något sätt fram emot att läsa de samma texter om både påsken och pinsten och lövhid och högtiden eller julen och allt. Och jag har alltid liksom undrat, vad kommer det att se för nytt i de här texterna? Och man har läst dem kanske 1000 gånger. Mm. Och i år var jag verkligen nyfiken på det. Och när jag läste det så kom de här orden som är egentligen väldigt logiska. För att allt handlar om det. Det är fullbordat. Mm. Men det var inte själva det där att det är fullbordat som talade till mig. Utan plötsligt ser jag att det här ordet att det är fullbordat talar något om en person. Och när jag såg detta, jag blev så uppmuntrad att se Guds trovärdighet i att Jesus ser på korset, det är fullbordat. Och då vill jag dela ikväll om detta, liksom, vad talar påsken, och inte bara påsken, men nu har vi det. Vad talar den om Gud till oss? Mm. Och jag blev väldigt uppmuntrad genom detta. Och jag ser verkligen fram emot, det ska vi få höra. Vi tar en sång och sen får dela. Ja, då ska vi titta lite grann på det här ordet som vi nämnde redan här i inledningen. Som var Jesu sista ord på korset när han sa det är fullbordat. Vad betyder ordet fullbordat? Fullbordat är det fullbordat. Om man tittar på definitionen så står det för att bringa ett arbete till slut. Så att ingenting vidare återstår att göra. Det är faktiskt en väldigt bra definition. Jesus fullbordade något och när han fullbordade det på korset när det gäller människans frälsning och hans faders tanke med honom och hans verk på jorden
så återstod ingenting att göra. Allt var fullkomnat, fullbordat. Men som jag sa redan, jag tänkte lite grann på det när man tänker på ordet att något är fullbordat. Så jag tänker att det är logiskt att ställa frågan till sig själv. Vem är det som har gjort det? Vem är det som har fullbordat och vem är den personen? Då tänker jag så här, om någon har en plan, en idé som Gud hade med världen. Så tänk om du och jag var där och Gud sa till någon av oss, jag tänker skapa en värld. En universum och allt. Vi skulle inte kunna lägga till någonting där av kloka råd. Utan det var allt, hela tanken var i honom. Och när han skapade allt så var allt fullbordat och allt var mycket gott. Sen gjorde Gud något mera och det är att han helt enkelt ingick ett förbund med Adam, första människan. Och sa till honom, det som jag har skapat det vill jag att du ska förvalta. Och han till och med lämnade en liten bit av skapandet till honom, till exempel att ge namn till alla djur. Och det är fantastiskt. Det är därför att Adam kunde göra det. En person som fullbordar något, då tänker jag på två egenskaper som denna person måste ha. Det första som jag tänker på det är att den personen har alla resurser som behövs att fullborda ett verk. Det är klart att det är viktigt. Och Gud hade de resurser i sig själv. Han talade orden och i de orden fanns en substans. Det fanns planeter, det fanns allt vad han uttalade. Det andra som är för mig också viktigt är att det räcker inte bara med resurser. Det måste vara en person som är medveten om hon kan verkligen använda dessa resurser på rätt sätt. Om hon är verkligen en trovärdig person. Jag menar om någon av oss, om du skulle lyssna på någon man som skulle säga, hörde jag tänker skapa en ny planet. Då skulle du tänka först och främst, jag skulle tänka, oj du kanske överdriver lite. Du är väl inte någon skapare, du har inte resurser först och främst för det. Sen även om du hade resurser kan du verkligen fullborda det här. Och nu har vi en person här, Gud själv, som har både resurser. Och när han ser någonting att han ska göra det så är han trovärdig i vad han ser. Och jag tror när vi tittar på både påsken och allt vad Bibeln talar om så bekräftar varenda Guds ordstext bekräftar de här två egenskaper hos Gud. Han förmår göra allt och allt vad han ser det uppfyller han. Han fullbordar detta. Så tanken med Guds skapelse, med skapelsen var att han skulle helt enkelt ge det till människa och människan skulle tillsammans med honom förvalta all detta. Så i och med att människan var skapad till Guds avbild så hade människan också en enorm resurs till förfogande. Både inom sig själv och Gud till hjälp i detta. Så vet vi vad som hände. Han gick in i det här förbundet med Adam och Adam svek, föll i synd. Och det förbundet blev avbrutet så att säga. För att ett förbund ska fungera måste båda partners, båda sidor hålla sig till 100% till det vad deras ansvar är. Men Gud gav inte upp genom att Adam syndade eller att Adam bröt det här förbundet. Han förnyar förbundet med Noa. Och efter detta så ser vi också att människan går vilse och det ser ut som att Gud misslyckas gång på gång. Sen går han till Abraham och går in i ett förbund med Abraham. Fantastiskt starkt förbund. Och ni som kan där vad ett förbund innebär vet att det är faktiskt med sitt eget liv man går in i ett förbund. Det vill säga den som sviker betalar faktiskt med sitt liv. Så nu ser vi också att Abraham gick i förbundet och genom Abraham så skapade Gud Israels folk. Och tänkte använda dem och gick in i ett förbund med dem. Men vi läser i Hosea 6 och 7 så här. Men liksom Adam har de, Israel, brutit förbundet. De har svikit mig där. Det som vi kan konstatera genom all det här det är att Gud är trofast, han är trovärdig, han håller sin sida i förbundet. Men människan har absolut ingen förmåga att göra det.
Och det här är, jag skulle våga säga, det här är stora risken som Gud tog när han skapade, inte bara när han skapade människa, utan när han anförtrodde människa förvaltarskap av hans skapelse. För att jag tror att Gud i det satte sin trovärdighet på spel. För att även idag i vår värld så bedömer vi Gud väldigt mycket utifrån det vad de som representerar honom som troende och hans folk gör i hans namn, hur de beter sig och hur de arbetar. Så det är väldigt stor risk som Gud tog, men han vet varför han gör det. Så i det här förbundet då gjorde Gud något annat. Han är en trofast Gud och han uppfyller sitt ansvar i förbundet. Och han visste faktiskt efter att människa gjorde vad hon gjorde att det var orealistiskt att förvänta sig av att människa att fullborda alla förväntningar som ett förbund hade på henne. Femte Moseboken 32-36 säger: han är en trofast Gud och utan svek, rättfärdig och rättvis är han. Så vad gör Gud då? I och med att han är trofast, han håller sin sida förbund. Men i och med att han är rättfärdig så måste han göra något för att den andra sidan ska hålla också sitt ansvar. Då gör Gud något helt fantastiskt. Istället för att sänka standarden på sin förväntan på den andra sidan, det vill säga människa. För att om han sänkte standarden, då skulle han sänka sin moraliska standard. Då skulle han inte vara Gud. Gud som är helig kan inte sänka sin standard för att människa ska ha lättare att uppfylla förbundet. Och det gör Gud något som är helt fantastiskt. I Jesaja 52, vers 13, till och med Jesaja 53 och 12, så har vi denna enorma profetian om påsken. Där människosonen Jesus 700 år innan det hände beskrivs som den lidande tjänare och som kommer att uppfylla alla Guds krav på människan för att det här förbundet skulle kunna fungera. Så Gud går över från sin sida till människans sida, tar ansvar som människa inte kunde uppfylla, och genom sin son som är människosonen så uppfyller han det andra sida ansvar och upprätthåller sitt förbund. Fantastiskt, fantastiskt att Gud är en sån trofast Gud, fantastiskt. Men sen när han blir korsfäst Jesus så ser det ut som att Gud misslyckades en gång till. Mänskligt talat såg det ut så. Och det såg ut som att Gud var okapabel att fullborda sina tankar med mänskligheten. Och man kan undra då, som precis som fariserna och andra på den tiden ifrågasatte hans trovärdighet, så hör man idag i vår tid mer och mer och mer: är Gud verkligen en trovärdig person? Vad betyder att vara trovärdig? Ja, men själva ordet säger, det betyder: är Gud som person värdig att tro på? Och vi ser i vår värld att det är mindre och mindre de som gör det, även när det finns en uppvaknande där man börjar ge honom chans att visa sin trovärdighet. Men det är samma sak för oss som tror på honom. För det är i svåra tider genom historien och i våra liv att vi som även som troende frestas till att ifrågasätta hans trovärdighet genom att ifrågasätta hans ord som han har gett till oss. Jesaja 55, 8-9 säger att hans tankar är så mycket högre än våra och att hans vägar är långt, långt ut eller högre än våra. Så Gud fortsatte efter Jesus, och då sa Jesus i Matteus 16 och 18 att han kommer att bygga sin församling och att helvetets portar kommer inte att vara den övermäktiga. Om man tittar nu på församlingen som vi är del av, vi som tror på honom, om vi tittar på hur församlingen ser ut idag, så skulle man kunna säga: oj, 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 Jesus, har du inte sagt för mycket? Kommer du verkligen att lyckas med det? Titta på hur vi ser ut. Är vi trovärdiga vittnen om din trovärdighet? Gör vi verkligen vad du har sagt? Och så vidare och så vidare. Och så då tänker jag så här: om man ser på historien så är det inte konstigt att människan och även troende människor ifrågasätter Guds trovärdighet. Men problemet är inte självklart på hans sida utan på våran sida. Då skulle jag vilja fortsätta med att säga att fullbordan av någonting
är egentligen en fråga om trovärdighet. Om jag stod här och lovade ikväll att 1000 människor kommer bli helade nu när jag predikar här, så skulle folk säga, oj, han kanske tog i ordentligt. Och den som lovar något måste vara medveten om det som vi sa. Man måste vara medveten om sina resurser och sen det som jag tycker är så otroligt viktigt och fantastiskt. Man måste ha tillräckligt med självinsikt så att man inte säger någonting som man innerst inne vet att man inte duger till. Och att man inte kan göra det. Så det är det som är fantastiskt med Gud. För det finns inget som Gud säger som inte han kommer att göra. Så att fullborda något är frågan om trovärdighet av en person. Då skulle jag vilja nämna 3 aspekter av det här. Det första är att det är skam att inte fullborda någonting. Lukas evangeliet 14, 28-30 så talar Jesus om den mannen som ska bygga ett hus eller en torn. Och han först måste sätta sig ner och beräkna kostnaden och se om han kan fullfölja bygget. Annars säger Jesus, om han har lagt grunden men inte lyckas bygga färdigt, kan alla som ser det börja håna honom och säga, den mannen började bygga men lyckades inte bli färdig eller lyckades inte fullborda. Tänk om det hände på korset som är totalt omöjligt, men om man tar den scenariet. Att Jesus sa, nej nu fader, nu tycker jag det är för jobbigt, jag går ner från korset, jag orkar inte. Då skulle genom detta Gud framstå som en person som inte är trovärdig. Så det första är att ofullbordandet bringar skam på den som har gett sig in på något. Det andra är att om vi inte fullbordar eller om något inte fullbordas, så skadar det både mitt eget rykte men också andra människors liv. I andra Samuelsboken 21, verserna 1-2 finns en intressant text. Kung David är kung i Israel och det har varit svält i 3 år och det var en väldigt svår situation. David sökte Herrens ansikte och Herren svarade när han frågade varför. Då säger Herren till honom, det beror på Saul och hans blodbefläckade hus. För att han dödade gibeoniterna. Då ser vidare texten så här. Då kallade kungen till sig gibeoniterna, kung David. Och frågade dem och talade med dem. Gibeoniterna var inte israeliter utan en rest av amoréerna. Lyssna nu på de orden. Trots att Israels barn hade gett dem sin ed, hade Saul i sin iver för Israels barn och Juda försökt döda alla dem. Vad är det som händer här? Ja, Saul och Israel visar sig inte vara trovärdiga. De gav ett löfte med ed. Och ni vet, om man ger ett löfte och ger det med ed, det är väldigt stort ansvar man tar på sig. Det finns oändligt många ställen i Bibeln där Gud ger sitt löfte till Israel. Och han säger, jag har med ed lovat dig att du ska få ett land och så vidare och så vidare. Så i predikaren 5, 3-4 står det skrivet att Salomon säger, den vise mannen, det är bättre att inte lova något än att lova och inte hålla det. Så det är otroligt viktigt det här med att fullborda något för att det handlar om trovärdighet. Därför att det är så allvarligt så finns en text som är en av de starkaste texter för mig när det gäller en människans utmaning till Gud. 4 Moseboken 14, 13-17, början av 17. Gud är så trött på Israels barn att han helt enkelt ser till Mose, flytta på dig, jag kommer att låta dem dö allihopa där i öken och jag tänker göra ett nytt folk av dig. Då går Gud eller Mose i en dialog med Herren. Och jag tror inte att någon annan människa har haft sån dialog med Gud. Lyssna på de orden. Egypterna har ju hört, säger nu Mose till Gud, att du med din kraft har fört detta folk ut från Egypten hit upp. Och de har talat om detta för den som bor här i landet. De har hört att du, Herre, är mitt ibland detta folk. Att du, Herre, visar dig ansikte mot ansikte. Ursäkta.
Och så går han vidare och säger till Herren så här. Om du dödar detta folk, alla på en gång, kommer hedna folken som har hört talas om det att säga: Herren lyckades inte föra in detta folk i det land som han är med ed hade lovat dem, och därför har han slaktat dem i öken. Nej, låt nu Herrens kraft visa sig stor. Det här är fantastisk text. Moses säger till Gud så här: Gud, det som är på spelet här, det vet du också, Gud, men jag vill påminna dig om det. Det som är på spelet här, det är din trovärdighet. Du har sagt till detta folk att du ska föra dem in i löftets landet. Egyptierna har talat om din kraft. Folket här i landet som vi är just nu vet om detta. Om du ger upp så kommer alla hedna nationer att säga: ingen mening att tro på det där guden som inte kunde ta sitt folk in i löftets landet. Vet ni vad jag tror? Det finns mer i den här texten. Det finns någonting dit Herren själv måste föra oss idag. Jag tror att den största kraften som Gud förlöser i enlighet med en bön, det är en bön där vi ser Gud. Det handlar inte om oss. Det handlar om dig. Det handlar om ditt namn. Och om du nu inte fullbordar vad du har sagt, så kommer folket att säga: ingen mening att tro på denna Gud. Så nu går vi vidare. Vår Gud är trovärdig. Det är värdigt att tro på vår Gud. Jag skrev här ett litet exempel som jag tänkte nämna. När jag jobbade i en av Stockholms församlingar för många år sedan, med en broder som flesta av er skulle känna, men jag tänker inte nämna namnet. Vi var tillsammans på han var tillsammans med ungdomarna på ungdomssamling. Och han har kämpat på den tiden väldigt mycket med migrän. Hade fruktansvärda migränanfall. Så han kom till ungdomsmötet och så sa han till ungdomar: hörni ungdomar, ska vi be eller ska jag ta en tablett? Skämt eller inte, så säger någon bland ungdomar: ta du tabletten, för det vet vi att det verkar. Och ibland tänker jag så här, att vi också har ett förhållande till Guds ord mer och mer så här, som vi kallar för liberal teologer och så vidare och så vidare. I Lukas evangeliet kapitel 1, 18-20 kommer Gabriel och annonserar till Zacharias. Han annonserar Johannes döparens födelse. Och Zacharias tvivlar på det och säger: hur ska jag veta det här är verkligen sant, att det här som du ser till mig är trovärdigt? Och Gabriel blir ganska upprörd och säger: du, jag står faktiskt inför Guds ansikte. De orden jag ser inte mina ord, det är Guds egna ord. Men därför att du inte trodde att de var trovärdiga, så kommer du att vara tyst i ett år. Och då lägger han till så här och säger: därför att du inte trodde mina ord, de kommer att gå, därför ska du bli stum, de kommer att gå i uppfyllelse när deras tid är inne. Låt mig nu bara ta en liten problematik här i beräkning. Jag skulle vilja bara säga så här, att idag tvivlar väldigt många, även kristna, på att Bibeln är Guds ord och att det verkligen kan litas på vad Bibeln säger och så vidare. Varför gör vi det? Jo, för det mesta gör vi det utifrån två orsaker. Det ena är därför att vi inte begriper att detta skulle kunna vara möjligt. Vi sätter vårt lilla förstånd över Gud. Det andra är att vi tittar på omständigheter och ser: jo, Gud har sagt, men vi tittar vad som sker. Och då bestämmer vi ofta, eller inte vi, jag hoppas inte vi som är i det här programmet, men många människor bestämmer sig och säger: nej, men det är bara sagor det där, och det där är inte trovärdigt. Det skulle kunna vara lätt att säga och tvivla på Bibelns trovärdighet om det var en människa påhitt. Men om det är Guds ord, så tvivlar vi inte bara på en boks trovärdighet. Vi tvivlar på personen som har sagt vad han har sagt i sitt ord, att han är trovärdig. Okej, jag tänker bara på det här som är så viktigt. De orden kommer att gå i uppfyllelse när deras tid är inne. Så låt säga så här: Guds ords uppfyllelse hänger inte ihop med min
förmåga att tro eller inte. De hänger inte ihop med och är beroende ifrån omständigheterna. De är beroende bara av enda sak. Och det är tidsperspektivet eller stunden. Om Gud har sagt detta ord ska uppfyllas om 100 år eller om 1000 år. Då är det ingen mening att börja bråka med Gud varför de inte uppfylls efter 500 år. Utan man måste då tro att Gud vet vad han sagt och när det ska gå till uppfyllelse. Jag tänker då på några sånger som vi sjunger. Det finns en på engelska som säger in his time. Han gör alla saker underbara i sin tid. Men en korus som vi sjunger ofta i våra församlingar som jag älskar. Den säger så här: allt vad du har sagt, allt vad du har lovat kommer att ske för eller senare. Så jag vill gå vidare och bara visa på några texter där Guds trovärdighet bevittnas genom Bibeln av väldigt många personer. Första Moseboken 50:24. Josef innan han dör, han ser till Israels barn. När jag dör och när Gud tar er ut ur Egypten in i det landet han har lovat, ta mina ben med er. Josef behövde uppmuntra Israels barn som var väldigt missmodiga på grund av långa fångenskapet och sagt till dem: Gud är trovärdig. Sluta inte tro på att han ska ta er till det landet han har sagt. Josua 23:14. Han säger så här: se, jag lämnar nu denna världen. Och ni vet av hela ert hjärta och hela er själ att inte ett ord har slagit fel av all det goda som Herren er Gud har lovat angående er. Allt har gått i fullbordan för er. Inget har slagit fel. Vilka vittnesbörd om Guds trovärdighet. Vilket vittnesbörd och bekräftelse på att Guds ord och det som Gud säger, det är värt att tro på. För Gud är en trovärdig person. Andra krönikaboken 6:4. Så ropar Salomon ut när han bygger tempel och förbereder. Han säger: välsignad är Herren Israel Gud, som med sina händer har fullbordat vad han med sin mun hade lovat min far David. Så Guds trovärdighet. Jag tänker så här nu att när vi tänker på tiden vi lever i som är väldigt tufft och väldigt många utmaningar. Och vi undrar om allt vad Bibeln har sagt ska fullbordas. Ja, om vi tittar på omständigheter. Om vi tittar på vår förmåga att verkligen förstå allt, så kommer vi kanske att tvivla på allt detta. För vad är egentligen den enda sanna garanti för vår framtid? Den enda sanna garantin för vår framtid, det är Guds trovärdighet, Guds trofasthet. Och i fjärde Moseboken står det i 23:19 att Gud inte är människa så han kan ljuga. Och så står det där: ser han något utan att göra det, talar han något utan att fullborda det. Och nu vill jag bara ta det här till en personlig nivå, så att säga, till dig och mig i vår vardagliga liv. I Ruts bok finns en fantastisk text. Och det var den versen som kom till mig när jag tänkte på det här, när Jesus säger att allt är fullbordat. Kapitel 3 och vers 18. Och jag vill bara kort säga vad boken handlar om. Naomi, som är Guds behag egentligen, hon blir änka. Hennes söner dör och Rut bland annat, som är hedniska, hon går med henne tillbaka till Israel. Och hon säger till sin svärmor en dag: jag går någonstans och plockar ax, för de hade inget att äta. Hon går och av accident eller av tillfällighet hamnar hon på, det finns ingen tillfällighet hos Gud och i hans plan, hon hamnar på åken hos en man som heter Boas. Och det visar sig att Boas är Naomis återlösare. Det vill säga att han var den ansvariga att fortsätta hennes släkt och så vidare. Och när Rut kommer då tillbaka till Naomi och ser var hon har varit, då ser Naomi till henne fantastiska ord: vänta nu min dotter, tills du får se hur det går med den här saken. För den mannen kommer inte att ge sig någon ro förrän han för saken klar redan idag. Vilka ord! Naomi hade sån förtroende för Boas återlösare att hon sa: Rut, du har hamnat på åkern av en man som är trovärdig. Allt vad han har sagt till dig, jag vet att han kommer att fullborda det. Och vi vet, vi som känner till Guds ord,
att Boas är den som är egentligen i den släkttavlan finns David och sen vår Herre Jesus och Messias. Så det är fantastiskt där att hon ser det. Och jag vill också bara uppmuntra dig och mig med de här orden. Om du finns i en situation som är jobbig och du tycker när ska det ske? Gud har sagt till mig vissa saker. Så vill jag bara säga det här som Naomi sa till Rut. Vänta nu, min dotter och min son, säger Gud. För den här mannen, denna stora Boas, Jesus, han kommer inte att ge sig ro förrän han har fullbordat allt. Och där gäller allt vad han har sagt om framtiden. Andra Petri brevet 3 och verserna 3-4 talar om den tiden vi lever i och som kommer att bli ännu mer så. Det kommer hånare i den tiden att säga till oss, ja men var är hans löfte om hans återkomst? Varför kommer han inte? Och de kommer att håna oss och då kan vi frestas till att tänka, ja men det kanske blir inget av det. Det kanske har redan skett eller något sånt. Men han är trovärdig och det är det som garanterar din och min fantastiska framtid. Vad har hans trovärdighet att göra med oss? Låt oss titta först på Romarbrevet 15:8. Det står skrivet så här. Paulus säger om Jesus. Han säger, vad jag vill säga är detta. För de omskurna har Kristus blivit en tjänare till ett vittnesbörd om Guds sannfärdighet. För att bekräfta de löften som hade givits åt fäderna. Jesus tjänande som människosonen bekräftar faderns trovärdighet. Då skulle jag vilja säga så här. Det är samma sak för dig och mig. Ditt och mitt tjänande i Guds kärlek. Våra medmänniskor att vi tjänar dem. Det bekräftar Guds trovärdighet. Ibland ber vi att Gud ska mata de hungriga. Jesus säger, gör det själva. Ibland säger vi Gud, hjälp de sjuka. Jesus säger, gå själv och besök dem. För att allt detta bekräftar Guds trovärdighet. I andra Korintierbrevet 1:20 står det skrivet att alla Guds löften har sitt ja och amen i Kristus. Och det står skrivet, för att Gud ska bli ärad genom oss. Så låt mig få säga så här, det som inspirerade mig det här året när jag tänker på påsken. Det är att Guds trovärdighet. Hans sons trovärdighet eller hans agerande i hans liv som bekräftade faderns trovärdighet är en kallelse till dig och mig att vara lika trovärdiga och att sätta vår tillit till hans ord och veta att hans ord är värdiga att tro på. Psaltaren 57:3 står det skrivet, jag ropar till Gud den högste, till Gud som fullbordar sitt verk för mig. För att vara helt ärlig med er och säga så här. Sista tiden har jag ibland tvivlat på att Gud kommer att uppfylla det som han har sagt om mitt liv. Jag har inte tvivlat på detta på grund av att han är inte trovärdig. Jag har mera tvivlat på detta stundvis därför att jag har upplevt att jag är trolös i många situationer i livet. Och då påminns jag också om det ordet som säger även när vi är trolösa. Så är han trofast. Och om han har sagt någonting, han är kapabel att uppfylla det. Låt mig bara avsluta med en kort framtidsperspektiv. I Apostlagärningarna 1:3 står det skrivet att efter sin uppståndelse talade Jesus med sina lärjungar i 40 dagar om Guds rike. Inte mycket av detta är skrivet i Apostlagärningarna eller någonstans i Bibeln. Jo, något mer är skrivet självklart. Men det måste vara enorma saker som lärjungarna fick veta om. Han har sagt till dem säkert mycket om Israel och deras kommande rike. Han har sagt till dem väldigt mycket om tusenårsriket, om fredsriket på jorden. När lövhyddohögtiden kommer att uppfyllas. När nationerna kommer att bli försonade med sig själva genom korset. Det är framtiden. Han har talat till dem och sagt om Israel till dem som Jeremia säger i 30:24. Att han säger, Herrens brinnande vrede ska inte vända åter förrän han har uppfört allt. Och han har fullbordat allt som han hade i sitt hjärta som tankar.
Och det kommer att de att förstå i det yttersta tiden. Och då vill jag avsluta bara med Psalter 138 och vers 8. Där psalmisten säger så här. Herren ska fullborda sitt verk för mig. Herre, evig är din nåd. Överge inte dina händers verk. Herren ska fullborda sitt verk för mig, säger psalmisten. Låt oss bara be nu i slutet och jag vill bara uppmuntra dig. Även om du ser att omständigheterna går rakt emot allt vad du hoppades på. Även om du börjar till och med tvivla på att detta ska ske. Kom ihåg, påsken är ett vittnesbörd. Det mäktigaste vittnesbördet om Guds trovärdighet. Allt vad Gud har sagt om försoning mellan mänskligheten och honom själv har Jesus fullbordat. Och det där är erbjudande till dig som sitter på det här programmet. Du kan säga det som återstår att göra. I och med fullbordan betyder att ingenting återstår att göras. Men det återstår en sak bara. Och det är när folk frågar Jesus, vad ska vi göra för att göra Guds gärningar? Då säger Jesus, Guds gärning är att ni tror på honom som han har sänt. Så sätt din tillit till Gud. Tvivla inte på hans trovärdighet. För att om Gud inte är trovärdig, vem är trovärdig i denna värld? Låt oss be tillsammans. Fader, vi tackar dig för ditt ord. Vi tackar dig för din trovärdighet. Herre, du har skapat världen och ingenting som fanns i ditt hjärta och som du uttalade, ingenting av detta kan förbli ouppfyllt. För att du har resurser och du har aldrig sagt något som du inte tänkte fullborda. Tack Herre Jesus Kristus för dina sista orden på korset. När du sa, allt är fullbordat. Allt vad Fader har begärt av mig har jag fullbordat. För människornas skull och för Faderns skull. Och jag tackar dig Herre att du styrker oss med det här ordet. Och förnyar vår tillit till dig. Till ditt ord. Till din helige Ande. Och till faktum att hela framtiden är redan också fullbordat. Ge oss Herre trons ögon. Och ge oss hjärta som inte sviktar och inte tvivlar, utan ge oss Herre, fyll oss med trons ande, vetande att även det som inte är ännu fysiskt synligt, även detta är redan fullbordat från ditt perspektiv. Och vi tackar dig för det här i din sons underbara och allsmäktiga namn, i Jesu namn. Amen. Amen. Ja, då vill vi säga ett stort, stort tack till Stojan som har delat ett fantastiskt budskap om Guds trovärdighet och att allt som Gud har sagt och bestämt att det kommer att ske, det kommer att fullbordas. Och jag tror verkligen, och jag hoppas att du har blivit uppmuntrad och också över allt det som Gud har talat in i ditt liv. Att varje ord, allt som Gud har bestämt över ditt liv kommer att ske. Så att om du känner att du är sugen på att läsa och höra mer från Stojan, så har vi erbjudande den här kvällen. Om du ger 500 kronor så får du en av hans böcker. Och om du ger 1000 kronor så får du båda hemskickade till dig den här kvällen. Och det gäller bara idag. Så att här, första boken heter Födslovåndor. Och handlar om tidstecknena och hur vi kan känna igen vilken tid vi är i just nu. Och den andra heter Livet finns i det äkta. Och hur viktigt det är att vi som Guds församling lever och ett äkta liv och inte sätter upp fasader, utan att Jesus får skina genom oss och att vi också visar på att vi är inte perfekta, utan det är Jesus. Vi behöver alla Jesus och det är han som är våran frälsare och den som räddar oss. Så att om du vill ha en av de här böckerna för 500 kronor, skriv gärna vilken du vill ha. Födslovåndor eller Livet finns i det äkta. Och om du ger 1000 kronor den här kvällen så får du båda böckerna. Och jag vill bara säga stort tack till dig som är partner med oss här på Visions Sverige. Och du som ger regelbundet till oss, det är en så stor välsignelse för oss. Och till dig som kanske inte är partner än, så vill jag uppmana dig att stå med oss. För att vi gör det här för att Guds rike ska bara få gå ut i Sverige och att många fler ska få höra evangelium. Många fler ska få höra om Jesus, få bli frälsta, upprättade. Få ta del av allt som finns
i korset och hos honom. Så stå med oss och ge gärna en gåva, kanske på 500 kronor varje månad eller kanske 1000 kronor varje månad eller kanske 200. Det du känner att Gud lägger på ditt hjärta, stå med oss och bygg en mur kring den här kanalen. Vi ska få se en trailer nu också kring detta. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Ja, då är vi tillbaka här i studion och jag vill bara uppmana dig som sitter och tittar på Facebook att dela gärna sändningen så att ännu fler får följa med oss här den här kvällen. Och om du sitter och tittar på TV kan du logga in på Facebook också och dela sändningen. Så nu är jag här med Christer Roshamn. Trevligt. Jättekul. Du är ju programledare så jag tror att de flesta känner igen dig. Ja, det är en van miljö för mig, men det är skönt att vara här ikväll och inte leda. Utan bara få förkunna. Precis. Det känns bra. Ja, men spännande. Och du har ju alltid mycket på gång. Och du gillar att gå ut på gatorna och du möter människor överallt där du går. Mm. Och berättar om Jesus. Och jag hörde igår så blev en frälst. Amen. Det är underbart. Jag älskar. Jag blir rastlös när jag ser för lite hända av det som har med Guds rike att göra. Mm. Jag blir desperat. Så jag tänker att det är en helig frustration. Mm. Men det är fantastiskt att se det här nya liv få komma i en människa som är Guds rike. Mm. Ja, det är det bästa. Mm. Och du har ju precis gått in i alla fall 2 nya uppdrag, tror jag. Ja, precis. Vill du berätta lite om dem? Vad är det du ska göra här framöver? Men jag har ju varit i församlingsarbete för 30 år. Mm. Varav då 25 år som så kallad avskild pastor inom EFK. Mm. Och haft flesta av de åren har varit föreståndarroll. Men min tjänstegåva är ju evangelist. Mm. Och det som har hänt nu då, det är att jag fokuserar på min evangelistgåva och betjänar Kristi kropp på det sättet. Så spännande. Så jag har 1 mars här så börjar en tjänst i Skogakyrkan i Kungsängen här i Stockholm. Mm. Jag jobbar halvtid och är pastor med evangelistinriktning. Wow. Och 1 april, det är inget aprilskämt, så börjar jag också en tjänst som pastor med evangelistinriktning i Borås. Ja. Och det är spännande. Så det blir lite åkande nu, ännu mer än... Ja, jag vet att du precis. Reser en hel del. Ja, men det är. Och sen är det ju så att en del andra uppdrag också i Stockholm där jag finns och ska... stöttande i församlingar, och då är det ju att jag vill stötta församlingar i att nå ut. Att få liksom församlingen i rörelse. Mm. Därför att evangeliet är Guds kraft i frälsning. Och det är ju något som jag tycker att man verkligen har sett, att Gud har verkligen andats in det nu i församlingen under de senaste åren. Ja. Och lyft det. Hur viktigt det är för var och en att bara i sin vardag, överallt där man rör sig, att man är en budbärare. Absolut. Och jag tänker så här att vi brukar säga om att Sverige är så sekulariserat, och det är sant. Samtidigt är det så öppet för evangeliet. Det är öppet för Jesus. Mm. Vi hade nu rapporter härifrån arenan i Lidköping med Heart of Evangelism.
där många unga människor responderar på evangeliet. Och jag tänker så här, att det må vara så att vi är väldigt sekulariserade, men jag ser detta som den enorma möjligheten, därför att kristen tro är inte religion. Nej. Utan det handlar om den heliga ande. Ja. Och därför är det mest naturliga, det är att en församling och att du som enskild troende faktiskt lever i det som är evangelierna, det som är apostlärningarna. Det är kyrkliv 2023. Ja, så är det. Ja. Det är det bästa och det är så spännande också. Ja, påsk har ju varit nu, sista dagen här, annandag påsk. Men vad betyder påsken för dig? Du ska ta det bara. Ja, men precis. Nej, men man kan ju lätt, det är tradition. Liksom, nu är det påsk igen och så här. Va? Men alltså, det är ju verkligen, det är dagarna som förändrade världen. Och jag förundras. Det har varit en påsk där jag förundras över korset. Jag förundras över Jesus gjorde. Jag förundras över det som hände på påskdagen. Och så här annan dagen då. Liksom med påskens vittnen och så. Men det här är kyrkans ärende. Det finns hopp. Ja. Det är det centrala. Exakt. Det ska bli jättespännande att höra också vad du har fått inför den här kvällen. Ja, ja. Så att vi lämnar över till Christer här alldeles strax, men först har vi en lovsång. I Gamla Testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya Testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Vi vill be så mycket om ursäkt. Vi har haft strul med ljud. Så vi fick starta om hela systemet ifrån Norge. Men nu hoppas jag att du ser mig live. Jag vill läsa en text. Och om allt funkar så kommer texten också upp på din skärm. Och jag vill läsa ifrån Markus evangeliet kapitel 16, vers 1-8. Och jag ska predika ikväll om Jesu uppståndelse. Att det är faktiskt vad kristen tro hänger på. Det är det som bevisar att det är sant. Detta med Jesus, detta med Bibeln, detta med Guds trovärdighet som också Stojan predikar om. Så följ med mig till Markus kapitel 16. Där jag läser. När sabbaten var över köpte Maria Magdalena och Maria Jakobs mor och Salome väldoftande oljor för att gå och smörja honom. Mycket tidigt den första veckodagen kom de till graven när solen gick upp. De sa till varandra, vem ska rulla bort stenen från gravöppningen åt oss? Men när de lyfte blicken fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick då in i graven och såg en ung man sitta på höger sida klädd i en lång vit dräkt. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem, var inte förskräckta. Ni söker Jesus från Nazaret, den korsfäste. Han har uppstått, han är inte här. Se,
Här är platsen där de la honom, men gå och säg till hans lärjungar och särskilt till Petrus. Han går före till Galileen, där ska ni få se honom så som han har sagt er. Då gick de ut och flydde från graven, fyllda av bävan och bestörtning. Och de sa ingenting till någon, eftersom de var rädda. Min predikan den här kvällen, den riktar sig dels till dig som ännu inte följer Jesus. Jag vill med den här predikan visa på det trovärdiga med Jesus, att han uppstod ifrån de döda. Men det är också en predikan för dig som har varit en kristen i många år, där jag vill ge dig, jag vill ge dig råg i ryggen att vittna om den Jesus som du en gång mötte och som du följer. Att predika om uppståndelsen, det är det mest relevanta vi kan göra som kyrka. Det Gud gör då han på tredje dagen uppväcker Jesus från de döda genom den heliga ande. Och det är samma heliga ande som sedan uppfyllde lärjungarna på pingstdagen några veckor senare. Det han gör då han uppväcker Jesus, det är det som förändrar allt. För Jesu uppståndelse från de döda, det innebär att det finns seger över synden. Det finns seger över döden. Det finns seger i våra liv över djävulen. Det finns hopp för mänskligheten. När jag får frågan så här, Christer, varför är du en kristen? Och just nu har jag på mig en t-shirt som jag ibland använder. Och får en del intressanta frågor av människor och kommentarer. Men jag får frågan av människor så här. Christer, varför är du kristen? Då är inte mitt svar. Jag är uppvuxen i en kristen familj. Jag har blivit lärd de kristna traditionerna. Jag har fått 10 Guds bud. Eller jag har ett starkt arv av människor. Människor som generationer har följt Jesus. Jag är faktiskt del av en prästsläkt som heter Dureus som var verksam i Småland under 350 år, faktiskt i samma församling i Kristdala socken i Oskarshamns kommun. Men det är inte anledningen till varför jag är en kristen. Jag är kristen därför att jag vet att det är sant. Jag vet att det är sant att Jesus dog på korset för våra synder, alltså för mina synder. Och att han på tredje dagen uppstod ifrån de döda. Jag vet det är sant, därför att den helige ande har uppenbarat den uppståndne Kristus för mig. För mig hände detta en vanlig torsdagkväll 1984, oktober månad. Jag sitter på läktaren i Oskarshamns missionskyrka. Jag har hamnat där därför att det är en rörelse i min hemstad vid den tiden. Då många unga människor kommer till tro. Jag hamnar på ett möte den här kvällen och lyssnar till en evangelist som heter Arne Höglund. Och det är någonting i hans predikan som bara talar rätt in i mig. Och jag förstår att det är Jesus. Jesus, han kallar mig till att följa honom. Jag bjöd inte in kyrkan i mitt liv, i mitt hjärta, utan jag bjöd in Jesus Kristus. Han som uppstod från de döda på tredje dagen. Jag nämnde i början här att detta med Jesu uppståndelse från de döda, det är ju det allting hänger på. Kristen tro står och faller med ifall Jesus uppstod från de döda. Det är det vi predikar, och i våra kyrkor har vi ju den här påsken predikat om hans död på korset och hans uppståndelse. Och det är ju inte för att vi hoppas att det är sant. Jag står ju inte här i studion ikväll och talar till dig för att jag hoppas att det är sant. Att det kanske är sant. Utan jag predikar därför jag vet med övertygelse. Det ropar i mitt inre. Det är sant.
Inför påsken 2021 så chockerade historikern Dick Harrison etablissemanget i Sverige då han har en artikel i Svenska Dagbladet med rubriken "Tänk om det osannolika är sant". Och det han syftar på, han ger inte svar på om han själv tror på det, men han öppnar upp för möjligheten, detta med Jesu uppståndelse ifrån det döda. Detta var ju chockerande för etablissemanget i Sverige. Jag är kristen därför att jag vet att det är sant. Jag var inte på plats där när kvinnorna kom till graven och möts av en bortrullad sten. Jag var heller inte med när kvinnorna kom och gav vittnesbördet till lärjungarna. Och de faktiskt, man kan läsa om det i evangelien, att de först avfärdar kvinnornas ord som tomt prat. Jag var inte med då när de vittnar om att Jesus är uppstånden. Men jag vet det är sant. Därför att hela mitt inre ropar av övertygelse. Jesus Kristus uppstod ifrån de döda. Bevisbördan att han har uppstått, den ligger faktiskt inte på mig som kristen, som predikant. Även om jag ska göra allt som jag kan för att försöka förklara utifrån Bibeln och ge mitt vittnesbörd. Nej, bevisbördan ligger på Gud själv. Och detta är det fantastiska, det som händer varje dag under de här cirka 25 minuter som jag predikar ikväll, så kommer en massa människor världen över att komma till tro på den Jesus Kristus som uppstod ifrån de döda. Om Jesus inte hade uppstått, då hade världen varit förlorad. Då hade vi människor, hela mänskligheten, varit förlorad i sin synd. Därför Bibeln säger att syndens lön är döden. Men Paulus fortsätter där i Romarbrevet 6 och säger: men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. Om han inte uppstått, Paulus, han skriver så här: om Kristus inte har uppstått, då är er tro meningslös och ni är fortfarande kvar i era synder. De goda nyheterna den här kvällen till dig som tittar, som ännu inte följer Jesus. De goda nyheterna är: han uppstod. Han uppstod. Och för dig som är en kristen, jag vill ge dig råg i ryggen att ge vittnesbördet om Jesus till människor, därför han uppstod. Jag tänker på en kvinna som gick en alfakurs för ett antal år sedan. Alfakurs är en grundkurs i kristen tro där man får med sig liksom grundbultarna i vad kristen efterföljelse handlar om. Och en kvinna som gick den här kursen, hon kunde verkligen inte tro att Jesus hade uppstått ifrån de döda. Och det räcker ju inte att jag säger till henne: jo, men du vet, Gud är övernaturlig. Så detta med det övernaturliga är enkelt. Det hjälper ju inte henne om inte hon har fått tro. Men det intressanta är vad som händer när vi ber för henne. Det är att den helige ande kommer och ger henne tro. Du kanske undrar som lyssnar på mig när jag predikar: hur ska jag kunna tro? Min vän, igår predikade jag. Och en person som kallar sig själv för agnostiker, han blev frälst när gudstjänsten var slut. Och det berodde inte på att jag med min retorik eller min kunskap hade lyckats övertala honom. Nej, det beror på att den helige ande kom och gav tro till att Jesus Kristus dog på korset för våra synder och att han uppstod ifrån de döda. Tillbaka till den här kvinnan som inte kunde tro. Det som hände var ju att hon fick tro på att Jesus uppstod ifrån de döda. Och omedelbart så upplever hon att det blir levande på insidan.
Det här är ett vittnesbörd många människor ger när de tar emot Jesus Kristus. Det händer någonting på insidan. Och Jesus, han beskriver detta i Johannes evangelium kapitel 7. Han säger så här: den som tror på mig, som skriften säger, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. Anden hade nämligen inte kommit än, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Jag tycker det här är fascinerande med detta, hur en människa får tro som inte har en tro innan. Jag hade en liten status på min Facebook häromdagen där jag bara beskrev lite av min tro på Jesus. Och där är en person som skriver som en gång var en ateist och idag är en efterföljare till Jesus. Han skriver så här: tack Jesus för den helige ande. Hur är det här möjligt? Hur kan en som varit ateist plötsligt säga tack Jesus för den helige ande? Jo, det är att den helige ande faktiskt kommer till en människa där hon befinner sig och ger den människa frälsande tro på att Jesus Kristus dog för en synder och uppstod från de döda. Den här personen som skrev den här kommentaren var faktiskt en person som första gången han kom till en kyrka så var han ateist. Men mitt under en predikan så förstår han plötsligt att Gud finns. Han blev chockad. Alltså han bara fick tro på Guds existens. En vecka senare så tar han emot Jesus Kristus till frälsning. Han fattar inte hur det hela går till. Men han kan vittna om att det är någonting nytt på insidan. Och sen börjar han en alfakurs och sen låter han döpa sig. Och idag, cirka 10 år efteråt, så följer den här mannen Jesus. Eller jag tänker på en annan man som vaknar upp en morgon. Det är intressant. Det här är citat. Jag vaknade en morgon och bara visste helt enkelt. Det var inget ljussken eller änglakör, utan i mig kände jag, nu är det jag och Jesus. Heller den unga tjejen på 27 år som hamnar också på en sån här alfakurs. Och hon säger första kvällen så här: jag tror inte Jesus har funnits. Och jag tänkte för mig själv, vilken bra plats du är på. Yes, du är på rätt plats. För lyssna min vän, kyrka är en rätt plats. Nu vill jag säga till dig som är en kristen. Kyrka är en rätt plats om vi verkligen har tilltro till att evangeliet är Guds kraft i frälsning. Och att vi ger utrymme för den helige ande så att han får verka, så att han får komma till människor på det sätt som han gör det på. Det som händer är att den här unga tjejen för den första kvällen blir övertygad om att Jesus har funnits. Det är en väldigt bra start. Några veckor senare så blir också den här tjejen övertygad om att Jesus Kristus dog på korset och uppstod från de döda. Sen kommer då brottningskampen, för att det räcker ju inte att du tror på att det har hänt. Okej, det är sant. Utan kampen kom, vad innebär det här för mig personligen att Jesus dog på korset för mina synder och att han uppstod ifrån de döda? Jo, det innebär att det är en kallelse till omvändelse från min synd till att följa Jesus och låta den uppståndne Jesus Kristus bli både Herre och frälsare. En sak till i min predikan. Om detta är sant måste det förkunnas för alla. Tillbaka in i Markus evangeliets 16 kapitel. Där säger ängeln så här till kvinnorna som är chockade: men gå och säg till hans lärjungar och särskilt till Petrus. Han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom så som han
har sagt er. Det här är intressant. När vi som kyrka, när vi som efterföljare, lärjungar till Jesus, när vi bär detta vittnesbörd till människor om Jesus, så är det han själv som kommer. Han har alltid ärendet till människor som ännu inte tror på honom. Detta med Jesu uppståndelse, det berör oss alla. Inte bara vi som tillhör en kyrka. Detta med Jesu uppståndelse är inte bara viktigt för vår kristna troslära. Nej, det är viktigt för alla människor. Vi sänder ju den här kvällen ifrån Stockholm, och Stockholm är ju kanske världens mest sekulariserade huvudstad. Och de allra flesta i Stockholm har firat påsk utan att ägna detta med Jesus en enda tanke. Men trots det så är detta med påskens budskap, det är angeläget för alla människor, och därför måste vi förkunna om Jesus. Vi måste förkunna att han inte bara dog för våra synder, utan att han uppstod. Och det innebär att det finns liv. Det finns förlåtelse, det finns upprättelse, det finns helande. Jag tänker på en man som jag har fått lära känna, som försökte verkligen springa så långt bort ifrån Gud som han bara kunde. Han försökte leva så hedniskt, så icke-kristet det bara gick. Men han kunde inte fly undan Gud. Utan Gud möter med honom faktiskt på hans egen balkong en varm sommardag. Där får han en inre övertygelse i sitt hjärta att Jesus är vägen, sanningen och livet. Det här har jag mött hos så många människor genom mina år som pastor. Jag har varit med om att ateister som har varit inbitna gudsförnekare har blivit överlåtna Jesus efterföljare. Och det beror på att de har fått höra förkunnelsen om Jesus, och det är den heliga ande som kommer och ger tro till en människa. Därför vill jag uppmuntra dig som tittar på detta, och kanske du är pastor, du är predikant. Predika med övertygelse. Be att den heliga ande uppfyller dig så att du får en förnyad tro på att evangeliet är Guds kraft till frälsning. För det är det här, jag ska sluta med det. Det är det här som är drivkraften för uppdraget. De här kvinnorna, man kan läsa om i texten att de flydde från graven, kan man se, fyllda av bävan och bestörtning. De sa ingenting till någon eftersom de var rädda. Men vi läser i de andra evangelierna att de kunde ju inte hålla tyst. För det går inte att hålla tyst. Om detta med Jesus Kristus blir en verklighet i våra liv, då går det ju inte att hålla tyst. Därför fortsätter jag efter många år i församlingstjänst att predika evangeliet. Det är mycket med kyrka som är jättedåligt, måste jag säga det. Det finns mycket som händer i vår kyrka som inte alls är bra, men Jesus är bra. Det Jesus gör är allt igenom perfekt. Det han gör är äkta, och det förvandlar liv. Kanske är det så att det är ett par procent som går till en kyrka en vanlig söndag i Sverige. Men likväl är det så att människor faktiskt dagligen kommer till tro på Jesus i vårt land. Hur är det möjligt att de kan komma till tro? Ja, det beror ju inte på att de har en kristen uppväxt. Eller att de har funnits i en miljö med kristna värderingar. Nej, det är detta att den heliga ande kommer till en människa. Och ger den människan faktiskt en uppenbarelse av Jesus Kristus. Därför ska vi
fortsätta att frimodigt som kyrka, frimodigt som efterföljare ge vårt vittnesbörd om Jesus. Därför att det är detta att Jesus uppstod från de döda, det är faktiskt det som ger en kyrka dess existensberättigande. En kyrka är hopp för den här världen, därför att Jesus Kristus är världens hopp. Detta har varit en predikan den här kvällen. Och jag vill nu till slut be. Dels vill jag be för dig tillsammans med dig som tittar på programmet. Och du följer inte Jesus idag. Kanske är det så att du har hamnat på programmet och du en gång fanns med i en kyrka. Men av olika anledningar så finns du inte längre kvar i en kyrka. Och det var länge sedan du bad. Det var länge sedan du läste Bibeln. Men ikväll så kallar Jesus på dig. Han kallar dig till att följa honom. Så jag vill be med dig. Så be med i denna bön. Och mitt löfte till dig det är att om du ber den här bönen med ett ärligt hjärta inför Gud. Så kommer Gud att höra dig. Därför det står så här i Romarbrevet att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Så be med mig. Jesus, du vet allt. Ingenting i mitt liv är dolt inför dig. Jesus, jag tror på dig. Jag tror att du, Jesus, dog på korset för mig och för mina synder. Jag tror, Jesus, att du uppstod ifrån de döda och lever idag. Förlåt mig, Jesus, min synd. Jesus, tvätta mitt hjärta rent. Jag bekänner dig, Jesus, som min Herre och min frälsare. Jag tar emot dig, Jesus, i mitt hjärta. Kom in. Tack, Jesus, att min synd är förlåten. Tack, Jesus, att jag är ett Guds barn. I Jesu namn. Amen. Till dig som bad den här bönen. Jag vill citera Johannes evangeliets första kapitel, vers 12 för dig. Där det står så här. Och de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Så jag vill säga grattis till dig som har bekänt Jesus Kristus som Herre och Frälsare. Vad som är viktigt nu är att du får komma i kontakt med en kyrka. Är det så att du inte vet om någon kyrka på den plats där du bor, så får du jättegärna höra av dig här till Vision Sverige, så vill vi hjälpa dig i kontakt med en kyrka. Så du får kristen gemenskap, så du kan få undervisning utifrån Bibeln och leva ett liv i överlåtelse till Jesus Kristus. Jag vill också be nu för dig som tittar på det här programmet och du är en kristen, du bekänner dig till Jesus. Men du vill ha förnyelse i din tro. Så jag vill nu be för dig att Guds helige ande ska uppfylla dig. Och sända dig. För den här världen behöver dig. Människor runt omkring dig behöver dig. Så att de ska få möta den uppståndne Jesus Kristus. Herre, jag tackar dig för att du möter med hjärtan som längtar. Jag tackar dig för att du helige ande uppfyller människor just nu. Kom helige ande.
Jag tackar dig för att du utrustar och du sänder. Jag tackar dig för att många människor ska få komma till tro här i Sverige. I Jesu namn. Amen. Till dig som vill stå med och stötta den här kanalen ekonomiskt så har vi ett fantastiskt erbjudande. Stojan som var först ut och predikade ikväll är inte bara en mycket duktig predikant och bibellärare. Han är också författare till flera böcker. Och här är hans två senaste böcker. Dels är det då Födslovåndor, tiden vi lever. Visst närmar sig dagen för hans ankomst för varje dag, men hur nära är det? Och sen har vi boken Livet finns i det äkta. Där det står så här på baksidan. Evangeliet är Guds kraft till upprättelse och frimodighet att vara äkta och leva i relationer som är befriade från fruktan och inlärda roller. Livet finns i det äkta och gemenskapen mellan människor som är äkta. Om du ger 500 kronor den kvällen så får du en valfri bok av den här hemskickad till dig. Är det så att du vill ge 1000 kronor då får du båda böckerna hem till dig. Det tycker vi här på Vision Sverige är en väldigt bra deal. Nu följer en trailer där du kan se hur du kan stå med som partner och stötta i att evangeliet får gå ut till Sverige. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde. Utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Ja, jag hoppas verkligen att du inte missar det här erbjudandet ikväll som Christer också sa precis alldeles nyss. Livet finns i det äkta eller födslovåndor. Om du ger 500 kronor den här kvällen så får du en valfri av de här böckerna. Om du ger 1000 så får du båda hemskickade till dig. Så missa inte det av Stojan som var första gästen ut idag. Och nu har vi fått in vår tredje gäst för kvällen, Estelle. Jättekul att du är här. Mm, och det är inte din första gång här. Mm. Utan Christer har haft dig som gäst ett par gånger tror jag. Innan. Ja, men det stämmer. Men då har jag ju främst vittnat. Så nu är det jungfrufärd med att predika på tv. Det blir jättespännande. Ja, det kommer bli jättebra. Mm. Lite om din bakgrund då för mig och kanske för några tittarna som kanske inte har mött dig förut. Ja, oj, det är en lång historia. Men... jag kan säga så att jag blev frälst för snart 3 år sedan. Och resan med Jesus har varit väldigt omtumlande och spännande. Jag gick från mörk och djup depression till ett liv i ljus och glädje. Ständigt söka Herrens vilja och dela de glada evangelierna, de glada nyheterna med människor runt omkring mig. Så det har blivit en passion för mig och undervisning på alla sätt och vis. Och det var 1 juli 2020 som du fick ett speciellt möte. Vill du berätta bara lite kort? Ja, vad hände då? Ja, det var en väldigt speciell dag mitt under brinnande coronapandemi. Så skräcken med det här att bli smittad och det var en så okänd sjukdom fortfarande och fylld med oro.
min depression liksom ställdes verkligen på sin spets. Mm. Men i all denna rädsla som bara slog över mig som en flodvåg, så hörde jag en röst som kom till mig. En hörbar röst, ja, ja, absolut. I mitt inre eller i sinnevärlden. Det är lite svårt att lokalisera den så. Men jag hörde en tydlig röst som sa: stanna, vänd om. Du måste be om förlåtelse. Och du måste mena det. Och det drabbade mig något oerhört. Först trodde jag att det gäller bara den mänskliga världen. Att be om förlåtelse till människor man har gjort illa. Men sedan kom den här insikten över mig att det, jag ska be om ursäkt. Jag ska be om förlåtelse till min egen skapare. Det är honom jag har sårat genom min frånvändhet till honom. Och när jag gjorde det, då blev det ljust i mitt liv. Depressionen drog bort som en vind som bara flög iväg. Den hade du kämpat med jättemånga år. Jättemånga år. Jag brukar säga 16 år långt fängelse i depression. Oj. Och den försvann över en natt. Det var helt otroligt. Så nu är det bara glädje med Jesus. Ja, det är okej. Vissa motgångar ibland så där, absolut. Men jag har glädje mitt i sorgen. Jag har glädje i min Herre och frälsning. Jag har segervisshet. En segerkrona som aldrig kan vissna. Så att jag är lycklig i Herren. Ja. Och om vi jämför till exempel då påsken innan du kom till tro på Jesus. Ja. Och hur den har varit nu efter du har kommit till tro på Jesus. Ja. Vilka skillnader kan du se just runt påsken? Ja, men absolut. Alltså påsken i Sverige är ju väldigt sådär traditionsbunden. Man ska vara ledig vissa dagar. Det är ägg och det är fjädrar och det är liksom, man ska äta god mat. Och det är ju jättetrevligt. Men det var ju liksom ingen djup reflektion kring varför firar jag det. Och även om jag visste och kallade mig kristen innan. Och man högtidliggör korsfästelsen av vår frälsare. Så rörde inte det mig på ett personligt plan. Det förändrade inte mitt liv. Det var bara en årstid bland alla andra. Och också en högtid i och för sig förknippad med stress och press när jag var deprimerad. Mm. Men nu som frälst, de här påskarna man upplever, det är den vackraste högtiden tycker jag. Julen är all ära, men påsken är helt otrolig. För det är dagen jag kan fira att jag fick försoning och frid med min skapare. Och det finns ingen större skatt att vinna. Så att, det är härligt. Mm. Man ser också när du pratar om det att det verkligen är verkligt för dig. Ja. Och jag tror också att det ska bli verkligt för er som tittar. Och som kanske inte känner Jesus än. Eller du kanske känner Jesus och då får du bara känna igen. Och bara komma ihåg vad Jesus har gjort också för dig. Så vi ska ta en sång nu och sen så ska du få bara dela det som du har fått för den här kvällen. God afton och välkomna tillbaka till Sverige Live. Vi har ännu några timmar kvar på annandag påsk. Dagen då vi firar mötet med den uppståndne Kristus. Vi har haft några väldigt intressanta redogörelser, predikningar från Christer senast och även Storjan i början av programmet. Och jag blir alldeles tagen av både deras vittnesbörd och kunskap, men också hettan i den här kärleken till Herren och glädjen över vår frälsning. Och jag vill dela med mig av speciella möten, ett särskilt möte som berör mig i skriften. Där finner vi redogörelsen för de så kallade Emmausvandrarna. De två lärjungar som efter korsfästelsen beslutade att lämna Jerusalem och istället ta sig till en by som låg cirka en mil bort, kallad Emmaus. Det var nämligen så att samma morgon som de beslutade att ge sig av hade de nåtts av förkrossande, märkliga nyheter. Det var nämligen så att det talades om att den här klippgraven där Jesu döda kropp lades till sin sista vila. På tredje dagen hade några kvinnor kommit till platsen och funnit att stenen, den var bortrullad och graven, den var tom. Var fanns Messias? Kunde det verkligen vara sant att han var uppstånden? I all sin bedrövelse lämnade alltså dessa två lärjungar alla de andra och begav sig av bort från den här skådeplatsen. De ville inte längre vara med. De hade förlorat allt hopp och glädje i och med frälsarens död. Och det fanns ingen anledning att fortsätta sin vandring som Jesu lärjunge, tänkte de. Ja, utan ytterligare omsvep så vill jag ta dig med till den här mystiska dagen för snart 2000 år sedan i Juda karga ökenlandskap i det lilla landet Israel.
Vi läser Lukas evangeliet kapitel 24, vers 13 och framåt. Samma dag var två av dem på väg till en by som heter Emmaus och ligger drygt en mil från Jerusalem. De gick och samtalade med varandra om allt som hade hänt. Medan de samtalade och diskuterade närmade sig Jesus själv och vandrade med dem. Men deras ögon var slutna så att de inte kände igen honom. Han frågade dem, vad är det ni går och samtalar med varandra om? Då stannade de och såg bedrövade ut. Och den ene som hette Kleopas sade till honom, är du den enda som har besökt Jerusalem och inte vet vad som hänt de här dagarna? Han frågade dem, vad då? De svarade, detta med Jesus från Nazaret. Han var en profet, mäktig i ord och gärning inför Gud och folket. Våra överste präster och rådsherrar lämnade honom till en dödsdom och korsfäste honom. Men vi hade hoppats att han var den som skulle frälsa Israel. Förutom allt detta är det nu tredje dagen sedan det hände. Och dessutom har några kvinnor bland oss gjort oss uppskakade. De gick till graven tidigt på morgonen och fann inte hans kropp. De kom och berättade att de hade sett en syn med änglar som sade att han lever. Då gick några av de våra till graven och de fann att det var som kvinnorna hade sagt. Men honom själv såg de inte. Då sade han till dem, så tröga ni är i tanke och hjärta till att tro på allt som profeterna har sagt. Måste inte Messias lida det här för att sedan gå in i sin härlighet? Och han började med Mose och alla profeterna och förklarade för dem vad det stod om honom i alla skrifterna. De närmade sig byn dit de var på väg och han verkade vilja gå vidare. Men de bad honom ivrigt, stanna kvar hos oss. Det är snart kväll och dagen går mot sitt slut. Då gick han in och stannade hos dem. Och när han låg till bords med dem tog han brödet, tackade Gud, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. De sade till varandra, brann inte våra hjärtan i oss när han talade med oss på vägen, när han öppnade skrifterna för oss. De bröt upp i samma stund och återvände till Jerusalem. Detta är en mäktig text och fylld med märkliga ledtrådar som jag försöker fånga upp här. Några frågeställningar jag får när jag läser texten är, vad var det egentligen Jesus talade om med dem på vägen till Emmaus? Varför var vandrarnas ögon tillslutna så att de inte kände igen Herren? Först vid brödsbrytelsen öppnades ju deras ögon för att det verkligen var den uppstående Messias som hade vandrat med dem. Men vilka var orden och skriftställena som föranledde denna deras tro? Det vi kan härleda, och det finner vi även i Kristers underbara predikan här, det är att Herrens karaktär, den är allenarådande i mötet med människan. Herrens karaktär är att han mötte vandrarna i deras stund av sorg. Men han, Jesus, är ju aldrig rädd för att tala sanning och att öppna skriften, skriftens hemligheter för lärjungarna. Det är ju ett sätt för honom att befästa deras tro så att den kan bli väl förankrad och verklig i deras liv. På vägen förklarade Jesus för vandrarna om vad Mose lag faktiskt innebär. Och ställde lagens konsekvenser vid sidan av profeternas löften som de hade gett
om den kommande Messias. Messias som lovade att rädda mänskligheten från dess värsta fiende, döden själv. Jag vill ta vid där Stojan började i programmet. Allting började med skapelsen och hur Gud, innan tiden ens existerade, Herren. Ingen som kan mätas med honom. Och därför fick skapelsen vara god nog. Skapelsen är ju till i skaparens avbild för att glädja honom och för att bli glad av honom. Gud som är kärlekens upphovsman, den sanna kärleken personifierad, han gläds över att få glädja. Och att ha faderns rätt att trösta sina barn. Gud gläds över att ge oss en framtid och ett levande hopp. Och i det paradisiska Edens lustgård, där de första människorna fick uppleva denna Guds ljuvliga och villkorslösa kärlek. Icke dolt, inte fördold för mänsklighetens ögon. Nej, man kunde se honom. Man kunde tala med honom och vara honom nära. I Edens lustgård. Det sanna och underbara som vi längtar tillbaka till. Där finns det vi söker i. Vi söker efter i påsken. I påskens budskap. I Edens lustgård. Vilken skönhet fanns där om inte Herren själv. När Gud i egen hög person vandrade i trädgården och gav svalka om aftonen. När han kallade de första människorna till vila. Var Eden någonsin vackrare än i den stunden? Men det var också i Eden som den första synden föddes fram. Det var då synden kom in i världen. Människan lät sig bedras. Och med synden kom döden in i världen, så som en farsot, som en pandemi. Detta beslut som människan fattade smärtade Gud i hans innersta. För han var den enda som visste att ingen varelse har makt över döden utom Gud själv. Men allting som är bortom Gud är av ondo. Och Herren måste själv gå in i ondskans domäner för att utplåna den. Och i Edens lustgård gav han sina fiender den första profetian för mänskligheten att minnas till tidens slut. Jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes avkomma. Han skall krossa ditt huvud och du skall hugga honom i hälen. Den första profetian Herren gav mänskligheten att minnas, det är en profetia om den lidande tjänaren, om den lidande Messias, född av kvinnan, avlad av helig ande. Men detta var en kunskap ännu fördold för alla, för fienden och för de första människorna och generationerna som komma skulle efter det. Jag går vidare till den andra delen. Jesus talade med vandrarna på vägen till Emmaus om Mose och profeterna. Skriften säger att Mose lag är en skolmästare och övervakare som för oss fram till Kristus. Lagen kan liknas vid en spegel som visar att vi blivit smutsiga genom vår synd. Man kan försöka följa lagen, ja visst. Men man kan aldrig gömma sig för den. För med varje bud avslöjar den istället våra hjärtans uppsåt. Lagen gör synden liksom personlig i våra liv. Genom att höra om lagen inser jag att jag har syndat och överträtt Guds vilja i mitt liv. Orden från skriften drabbar oss, både dig och mig.
Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Det som hände mänskligheten för så många år sedan, det är och förblir en verklighet än idag och ända till tidens slut. Syndens lön är döden. Det betyder alltså att man först genom döden kan betala för sin synd. Men vem har nytta eller ens glädje av att få syndernas förlåtelse om man för evigt dör bort från Gud? Åh, förkrossande tanke. Hemska, naturvidriga tanke. Men det finns en tröst uppenbarad genom skriften. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus, vår Herre. Så mycket älskar Gud oss att han beslutade att komma till världen i mänsklig gestalt för att kunna vara ett fullgott substitut. Det är ett svårt ord för en fullgod ersättning för människor. Och Gud tog människans plats på korset för att själv dö i vårt ställe. Gud försåg oss med ett blodsoffer så mycket större och mäktigare än vad vi någonsin kan förstå. Genom att Gud dog på korset kunde Herrens rättmätiga straff utmätas till fullo. Gud är helt och hållet god. Men en helt och hållet god Gud är också helt och hållet helig och helt och hållet rättvis. Vilken god Gud kan låta ondskan gå ostraffad? Vilken god Gud kan släppa in ondskan på sina rättfärdiga domäner? Det är inte en Gud värd att tillbe. Men den guden som kan utmäta säkra, juridiskt säkra straff, det är en Gud vi kan tillbe och lita på till vårt sista andetag. Genom att Gud dog på korset kunde Herrens rättmätiga straff ändå komma. Gud själv kunde beträda ondskans domäner och omintetgöra dödens kraft över mänskligheten. Och eftersom Jesus är Gud själv kan inte ens döden. Döden kunde inte hålla honom tillbaka i den där graven. Av egen kraft, av Guds egen kraft, en kraft som han delar med sig av till oss idag, reste han sig från de döda och lämnade graven bakom sig. Och i graven lade han också all synd som vi begått. Om vi sätter vår tilltro till att det är sant, och om vi ber Jesus att tillämpa sitt förbundsblod även över våra liv, ja, då kan vi vara förvissade om att vi har syndernas förlåtelse genom mötet med den uppståndne Jesus. Var det inte detta som Herren uppenbarade under vandringen till Emmaus? Han uppenbarade för lärjungarna att Messias måste dö i de många ställen. För genom en enda man kom synden in i världen och hela mänskligheten befläckades. Därför måste en enda man, Jesus, i mänsklig gestalt vara den som försonar hela mänskligheten med Gud. Endast Gud har makten att täcka världens alla folk i sin väldiga rättfärdighetsmantel. Endast Gud är stor nog att härbärgera alla människor i sin famn. Endast Gud är mäktig att gömma och utplåna all vår synd under sitt härliga, heliga blod. Jag vill också koppla till mitt samtal här med Irene i början, min egen vandring. Om några månader är det nämligen 3 år sedan exakt som jag själv mötte den uppståndne Kristus på min Emmausvandring. Jag hade i många år bekänt mig till honom, precis som lärjungarna på vägen till Emmaus. Jag var till namnet kristen,
Men verkligheten bakom korset och min egen högst personliga delaktighet i Herrens lidande hade ännu inte blivit en verklighet hos mig. För mig var det snarare som att Jesu korsfästelse var följden av alla andras synd, inte min egen. Men efter många år av sorg, smärta och frånvändhet kom så en dag då en röst hördes i mitt inre. Guds ord kom till mig som en porlande ström av levande vatten genom en torr öken. Först gjorde det nästan ont att dricka, så utsvulten var jag. Men jag insåg snart att det var gott för mig. För i den stunden ansåg Herren att jag var redo att ta emot en enkel men ack så väsentlig sanning. Gud uppenbarade för mig att Jesus dog på korset för just min skull. Och att jag i den stunden inte bara hade chans och möjlighet. Jag kunde om jag ville be honom om förlåtelse. Just då, det var den 1 juli 2020 som detta hände. Just då fick jag en oerhörd syndanöd. Det var en djup och innerlig sorg för mina misstag. Men ändå samlade jag mod till mig. Jag lydde rösten i mitt inre. Och jag bad Jesus om förlåtelse för mina gärningar. Och i den stunden blev predikan om korset äntligen en verklighet hos mig. Tack vare Guds ande, Guds nåd, Guds kraft som gav mig tro till omvändelse. Men den barmhärtige guden uppenbarade inte bara min ohyggliga, skamfyllda del i korsfästelsen av Jesus. Han uppenbarade också att jag genom korset har en del i Jesu Kristi segerbyte. Jag får lov att vara Herrens segerbyte. Han har räddat mig tillbaka från djävulens, syndens och dödens klor. Och jag är inte längre fördömd utan befriad till evigt liv. Jag har lov att lämna mitt andliga fängelse. Portarna står vid öppna. Jag är befriad till goda gärningar och medveten efterföljelse till Jesus Kristus. Och det är du också genom mötet med den uppståndne Messias. Skriftens hela härlighet uppfylldes genom Jesu lidande, död och uppståndelse till evigt liv. Genom omvändelse och tro kan vi äntligen förstå hur det är att återvända till Eden och den paradisiska relationen med Herren. Låt oss alltså inte vara bedrövade som Emmausvandrarna, utan låt oss istället samla modet att vända om till det himmelska Jerusalem, vända om till honom som har frälst oss. Gud vill komma dig till mötes på vägen precis där du är just nu. Och han manar dig inte bara till en intellektuell insikt utan också till en andlig sådan. Han vill uppenbara sanningen för dig. Att du är skapad i Herrens avbild och vad du än har gjort i ditt liv fram till denna stund. Du är ett älskat Guds barn. Han vill ha dig för sig själv och han vill tala ljuva ord till dig. Ord av försoning, tröst och upprättelse. Låt honom förlåta dig och ge dig mod på vägen när du går ut i din kallelse att berätta om de glada nyheterna om frälsning i namnet Jesus. Och se, han är med dig alla dagar till tidens slut. Och evigheten bortom den.
Om det är så att du som har lyssnat idag berördes av Stojan, Christers och mina predikningar här, så är du varmt välkommen att höra av dig till kanalen och berätta mer. Men framförallt också att be med oss i en överlåtelsebön. Jag uppmanar dig att om du inte känner att du har frid med Herren, att du saknar denna paradisiska relation med Herren, att du vill återvända till din barnatro, eller att du vill ha det där som de andra har. Du vill möta den uppståndne Kristus. Och då får du jättegärna be med mig nu. Jag uppmanar dig att göra det sobert och med ett innerligt hjärta. Jag vill också, liksom Christer, betyga att om du ber och med ett sant hjärta söker detta, ja, då kommer du att få ett svar så att det bara rungar om det. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för att du är med mig. För att du har skapat mig till din avbild. Tack Herre för att påsken tillhör dig och att du vill ha mig till segerbyte. Jesus, jag förstår att du dog för mina synder på korset. Och även om jag inte förstår det till fullo, så vill jag en dag göra det. Hjälp mig till tro. Hjälp mig till överlåtelse. Jag vill ta emot det du har för mig. Förlåt mig mina synder. Låt mig ta emot med glädje. Herre, i tro så tackar jag dig för att jag är förlåten för alla mina synder från denna stund. I Jesu Kristi namn. Amen. Ja, Estelle var ju den sista talaren för den här postkonferensen. Stort tack Estelle för vad du hade att dela. Och snart så kommer också Christer och Estelle komma in här i slutet, för att vi tänker att vi ska be för böneämnen också. Så att om du har något böneämne som du vill att vi ska be för här i slutet på den här postkonferensen, så gör vi det tillsammans med dig. Jag vill också passa på nu att bara tacka alla talare och också er tittare som har följt den här postkonferensen. Vi är så glada att just du har följt oss, och till också alla er talare som har gett av er tid och engagemang och era förberedelser för att dela Jesus med oss alla. Och jag vill uppmuntra dig också nu här i slutet på kvällen att vi har ett specialerbjudande den här kvällen, och Stojan som var här tidigare och predikade om Guds trovärdighet och hans trofasthet, att han alltid håller allt han lovar och de ord som han säger kommer att fullbordas. På samma tema som den här konferensen heter, att det är fullbordat. Så är det så att om du ger 500 kronor den här kvällen, så kan du få en av hans böcker, då skickar vi hem den till dig. Antingen den här som heter Livet finns i det äkta, som handlar om att vara äkta, hur viktigt det är att ha en sann gemenskap med varandra och med Jesus, och att det ska synas ut, att vi inte ska stoppa upp olika masker, utan att vi ska vara äkta, helt enkelt. Sen har vi också en som heter Födslovåndor. Och här kopplas Stojan samman händelserna i den här tiden med bibliska profetier, så jag tror den här, ja, jag tror båda är otroligt bra. Så att om du vill ha någon av dem, ge 500 kronor. Men om du vill ge 1000 kronor den här kvällen, så kommer du att få båda böckerna hemskickade. Så missa inte det, för det är bara ikväll det gäller. Så, de här böckerna, jag rekommenderar Stojan verkligen som författare. Han är fantastisk och det är så levande, och det är lätt att följa med i hans böcker också. Jag vill vända mig till dig som partner för kanalen. Vi är väldigt, väldigt tacksamma att du står med oss på olika sätt, genom bön, genom engagemang, genom att titta på och dela på Facebook och allt som ni gör. Vi är så tacksamma till allting, och vi bara uppmuntrar er att fortsätta att ge, för tillsammans så bygger vi den här kanalen. Tillsammans når vi ut med evangelium. Det är ingen enmansshow, utan vi har alla våran del att ge för att Guds rike ska få utrymme i det här landet och och utbredas på alla möjliga olika sätt. Och media är ju ett sånt viktigt redskap just för detta. Så stå med oss gärna. Var gärna en
månatlig givare. Du kanske vill ge 100, 200, 500, 1000 för att vara med och vara en sån här byggsten som vi säger i Nehemjas mur. Som utifrån bibelberättelsen i Nehemja så kan du ge 500 kronor för att vara en sån här tegelsten så att vi tillsammans kan bygga upp en stabil ekonomisk mur kring kanalen. Så stå gärna med oss. Vi tar en trailer nu och en sång. Så ge gärna och få del också av de här böckerna som Stojan har skrivit den här kvällen. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med 1000 stenar i april för 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Yes, då står jag här med Estelle och Christer. Tack så mycket för det ni delade. Tack. Jättehärligt att få höra också lite av era egna stories, liksom hur ni fick möta Jesus och så. Det är alltid så uppmuntrande. Det blir så levande. Liksom. Ja, det gör det. Ja. Och jag tror att det är ganska ovanligt att man har, som vi har här på Vision Sverige, det är många olika talare i våra konferenser. Väldigt bredd. Ja, men precis. Och många olika personligheter från olika samfund. Jag tror att 24 som har predikat den här påsken. Och under en sommarkonferens så brukar det vara ungefär 700 olika förkunnare. Det är ju otroligt. Ja, det är väldigt bredden kul. Bredden från olika samfund, men gemensam längtan. Och det är ju att jag är Jesus känd. Precis. Trodd, älskad. Ja, men det är fantastiskt. Och jag tror också att det finns en vikt just att vi kommer samman. Jesus pratar ju mycket om enhet. Liksom en enhet under hans ord. Amen. Och att komma samman på olika sätt. Liksom. Jag tänker där också i Jesu förbund där. Alltså inför korset är ju att det spelar ju att den härliga, att han har gett oss, sina lärjungar, den härlighet som Fadern gav honom. Och att världen ska förstå när vi älskar varandra. Då ska världen förstå. Att det är hans lärjungar. Och precis som du säger, så är det ju liksom att vi under hans, alltså en enhet under hans ord. Det är dålig sanning. Ja, det finns mycket att se fram emot också, både här på Vision Sverige, men också liksom vad Gud gör. Alltså han gör så mycket överallt nu, man ser det verkligen. Och är det någon resa ni ska ha framöver här, eller något speciellt ni ska göra? Gustrike. Jag ska titta på Christer. Ja, Estelle ska med på en del saker. Nej, men jag ska om några veckor ska till Östersund. Det är en fin stad alltså. Ja, så jag ska upp till Betel och Storsjökyrkan. Och ha en inspirationshelg för att utrusta. Då har jag med mig en ledare som du har varit mycket med också, Erik. Erik von Knorring. En kille som har varit frälst ett par år som ska med mig upp och tränas i att dela med sig och utrusta. Det som ligger på mitt hjärta. Att utrusta hans församling med det som jag har. Och
har du också tuffat att göra. Du ska med på någonting också, eller? Ja, men säkert. Det är alltid Christer som drar igång. man är bara redo, liksom jourledare här. Men det, tiden är speciell också, den tid vi lever i. Och jag tror att man får inte dribbla bort de möjligheter man har. Det blir ju lätt att vi försitter tiden genom att vänta på något gyllene ögonblick. Men jag tror att varje dag är ett ögonblick att på något sätt visa Herrens rike, om det så är på arbetsplatsen eller i kyrkan, lärjungaträning och allt vad det är. Så att man måste ständigt vara redo för att Herren kommer ju snart, eller det känns så i varje fall. Så att det gäller att man är vaken och skärpt. Ja. Jag tänkte på det här med att dela sitt vittnesbörd. Så du fick ju faktiskt vara med om en sak för en tid sedan där en vän till dig... Mm. Ni var vänner under ungdomstid och sen blev du frälst och fattade ingenting. Mm. Mm. Men vad har hänt i den här vännens liv idag? Mycket. Alltså, det är liksom så där, det är en stor resa. Så där. Men både hon och jag har en ganska liknande bakgrund. Det här att man med depression och mörker och det följer med i det vuxna livet. Så. Men när jag blev frälst och började berätta för henne då att det finns frid i Jesus och du måste bara ha det här och börja predika om det, så blev hon nog lite överväldigad i början, så här, glad för min skull, men samtidigt så sa hon till och med, hon har ju berättat det i efterhand då, så här, att när du först började prata om Jesus på det här sättet då, du får inte ta illa upp, men jag trodde nästan du hade blivit galen. Och det är så det är i skriften, vi är dårar för Kristus, men inte så att man är galen panna, men att det man säger låter helt orimligt, kan man få frid? Och hennes liv har ju liksom nu börjat röra sig. Äntligen så fick hon ett möte med Herren, där han gav henne frid i en stund av nöd. Så jag är så tacksam. Det är bönesvar för mig också. Så ta vara på tillfällena. Ta vara på tillfällena. Du ska sätta på din mikrofon där. Den verkar vara av. Okay. Men de hör dig genom våra micken då. Ja. Kanske slut på batteri där. Och jag kommer åka till Sundsvall faktiskt nu till helgen. Mm. På en helande och revival, alltså väckelsekonferens. Och då är det några från Awakening, Global Awakening tror de heter. Ja. Brandy Clark under honom där. Ja. Två unga, ett ungt par som kommer. Stacey och Brian från Camden. Ja. Så att om du befinner dig i Sundsvall-trakten så kom gärna dit till Brokyrkan i Sundsvall i helgen. Spännande. Det är jättespännande. Betel Östersund, Storkyrkan är 29-30 april. Så om du befinner dig i Östersund eller i närheten, kom dit då. Vi ska ta och avsluta den här kvällen med att be för bönämnen som har kommit in. Jesus, vi tackar dig för att du är närvarande, att du har varit här hela den här kvällen. Tackar dig för att du har talat genom hela den här konferensen, att din kraft är verksam än idag, Gud, att din uppståndelsekraft är verksam. Och när vi ber så förlöses det kraft ifrån himlen till helande. Så jag tackar dig för Yvonne just nu. Amen. Och hennes högra öra, Gud, som hon har haft problem med i 7 månader. Jag bara tackar dig för att du kommer nu med din helande kraft. Du vet att inga läkare har kunnat göra någonting, Jesus, men du är överläkaren. Du är en läkare som för dig är ingenting omöjligt. Så jag tackar dig för att du bara sträcker ut din hand, Jesus, och rör vid Yvonne just nu där hon befinner sig. Jag bara talar ut ditt helande över hennes öra just nu. I Jesu namn, i Jesu namn. Tack för att du kommer med ditt liv, Gud. Tack, Jesus. Herre, vi lyfter också andra bönämnen som har kommit in, Herre. Där det är fysiska behov och själsliga behov, Jesus. Jag tackar dig för att du, Jesus Kristus, med skrifter av vår själs herde och vårdare, Jesus. Jag tackar för att du kan göra det som är söndertrasat i människas inre, i människas liv, livssituation, Herre. Det kan du göra till någonting vackert, Jesus, i dina händer, Jesus. Jag tackar dig för att du på korset, du bar våra synder, men du bar också våra sjukdomar, Herre Jesus. Jag bara tackar dig, Jesus Kristus, för helande i ditt namn. Jag tackar för att helande går ut denna stund ifrån Golgata kors. Jag tackar dig för att, Herre, Golgata-dramat är någonting som händer nu, Herre. Jag tackar dig för helande just nu för den som har behov av det, Jesus. Till sina kroppar, Herre Jesus. Till sin inre människa, Jesus. Jag tackar dig för helande, Jesus.
Jag tackar dig för helande, Jesus. Tackar för att ditt ord är sant, Jesus. Mm. Herre, du är trogen, Herre. Du är trogen, ditt ord, Jesus. Och tackar dig för att du också, det står så i ditt ord, att du är kärleksfull i allt du gör, Jesus. Mm. Jag tackar dig för att på det sättet som du mötte med människor när du vandrar omkring, Herre Jesus. Mm. På det sättet möter du med människor idag, Jesus. Du är den uppståndne. Mm. Du är bland oss genom din ande, Herre. Mm. Jag tackar dig för att du är, Herre, hos var och en som just nu följer detta program, Jesus. Mm. Herre, som sätter sin tillit till dig, Jesus Kristus. Det handlar inte om hur pass stor tro vi har, hur stark vår egen tro är. Mm. Utan vi sätter vår tillit till dig, vår förtrösan till dig, Jesus Kristus. Till den du är, Herre. Tack, Jesus. Jag bara ber också för Susanna här som har värk i ryggen och i armen. Gud, jag tackar dig för att du bara rör vid Susanna just nu. Jag ber att hennes rygg ska bli rak. Om det finns några kotor som är i kläm så tackar jag dig för att du bara helar varje del av hennes rygg och hennes arm just nu. Jesus, vi ber dig om ett mirakel för Susanna. Vi ber också här för Kristina. Att hon ska bli helad ifrån trötthet och febertoppar. Och det kanske också finns andra som har utmattningssyndrom. Och jag bara ber just nu att du ska få kraft, övernaturlig kraft i din kropp när vi bara bryter den här utmattningen över ditt liv i Jesu namn. Och istället vill du också bara be om det finns någon som kämpar med depression. Amen. Just det, jag känner också flera. Att det finns människor som sitter ensamma just nu och saknar dig, saknar gemenskap, Herre. Jag ber att du ska bryta den, Herre, att du ska riva de murar kring människohjärtan som inte ska vara där, Herre. Jag ber att du ska ta bort tankekonstruktioner som sätter sig upp mot den goda kunskapen om dig, Herre. För det, jag ber att händer ska våga sträckas fram ut ur burar och in i burar, Herre. Att du ska låsa upp alla låsa knutor, Herre. Att du får delas förtroenden, Herre, och bli en frimodighet, Herre. Jag ber att man inte ska vara rädd, utan rädslans annan ska gå i Jesu Kristi namn. Kom och bota depression. Låt depressionens ande bara gå i det heliga namnet Jesus. Jesus. Ja, vi ber också för en sjuk man här som är 30, har Asperger och bipolär sjukdom. Kämpar också med alkohol. Gud, du ser den här mannen. Du ser hur mörkret har liksom fått grepp om honom på olika områden, Gud. Men jag tackar dig för att din kraft är större, din makt är större. Vi talar ut Jesu namn över den här mannen just nu. Ditt namn, Jesus, som kan förändra varje situation. Vi bara bryter mörkrets makt över hans liv just nu. Vi bryter sjukdom. Vi bryter förvirring. Vi bryter bipolär sjukdom över hans liv just nu. I Jesu namn så talar vi ut frihet. Ora lasse, om du också kämpar med psykisk ohälsa av något slag. Vad talar vi ut Jesu, Herre välle, Jesu namn över ditt liv just nu till frihet. För det finns frihet i hans kors. Det finns kraft i hans kors. Ta emot det just nu. Ta emot av hans frid. Vi bara förlöser din frid, Jesus, just nu. Genom kameran, helige ande, vi tackar dig för att du bara kommer in i varje hem just nu. Vi förlöser din frihet och din frid. Tack, Jesus. Att vi bara får ge våra liv till dig, Jesus. Hela våra liv, Gud. Vi förtrösta på dig, Jesus. Vi tackar dig för det. I Jesu namn. Ja, jag bara känner Guds frid här. Kommer att förlöses in också i ditt hem. Jesus Kristus. Tack, Jesus. Herre, vi vill också den här kvällen lyfta vårt land inför dig, Jesus Kristus. Vi tackar dig för Sverige. Tackar dig för att din nåd gäller vårt land, Jesus Kristus. Tackar dig för att du har älskat med en evig kärlek, Jesus. Och Herre, du vill inte någon människas död, Herre Jesus. Du vill inte den ogudaktiges död, utan du vill frälsning, Herre. Därför talar vi ut frälsning här kvällen, Jesus. Vi talar ut frälsning, Herre, ifrån norr till söder, Herre. Ifrån öster till väster, Jesus Kristus. Herre, jag tackar dig för vår huvudstad. Vi befinner oss i Jesus, hela Storstockholmsområdet, Jesus. Herre, vi talar ut frälsning i Jesu Kristi namn. Vi talar ut ditt liv, helige ande, i allt av kyrkor, Herre, församlingar, kårer, Herre Jesus. Vi ber för var och en som har fått, Herre, förtroendet, har fått ett mandat att förkunna evangeliet, Jesus. Vi ber att evangeliet ska förkunnas rent, Jesus.
rent och äkta, Herre Jesus Kristus. Herre, jag tackar dig för att evangelium är Guds kraft till frälsning. Halleluja. I Jesu namn. Mm. Jag avslutar också här genom att be för Sofie. Vi bara ber för din familj, Sofie. Vi ber om frälsning för dem, Gud. Om du har, också, du som sitter hemma, Jesus, har familjemedlemmar och vänner som inte är frälsta. Vi bara lyfter upp dem just nu. Vi ber Jesus att du ska gripa in på samma sätt som du gjorde i Stells liv. Att hon fick möta dig som du har gjort i våra liv. Att vi har fått möta dig. Så be att du bara bryter in, och in i deras liv just nu. Att du ska möta dem på olika sätt, Jesus. Vi bara ber om det. Vi ber om upprättelse för familjer. Vi ber att ditt rike ska bryta fram i varje familj och i varje vänskapskrets som representeras genom den här sändningen. I Jesu namn. Amen. Får vi säga då. Tack Jesus. Ja, då vill jag bara passa på en extra gång att tacka er för att ni har predikat ikväll och varit här. Och Stojan också som har åkt hemåt. Men tack Stojan. Och alla er talare som har varit med och medverkat den här konferensen. Och alla er tittare såklart. Ni är så viktiga för oss. Så stort tack. Guds frid över er. Och ha en välsignad natt när ni får sova i Guds frid. Ses vi igen en annan dag.